Jag sitter här med Per Mandorf, VD på Z-Display. Inledningsvis då, om vi kollar på andra kvartalet så minskar omsättningen men SaaS-intäkterna ökar. Hur skulle du vilja summera kvartalet? Det är klart att vi ser då en påverkan på topline och då är det relaterat till hårdvaru och projektintäkter. Samtidigt tycker jag att kvartal två i det kvartalet så bevisar vi att vår affärsmodell håller. Vi fortsätter få en bra utveckling på våra SaaS-intäkter. Vi har också en god kostnadskontroll i bolaget och det har ju varit ett program vi har kört här under 2020. Och en förbättrad lönsamhet. Vi ser också att de affärerna som då har påverkat omsättningen, där ser vi att det är uppskjutna affärer. Så vi har ju en väldigt tydlig förhoppning om att de här affärerna ska komma lite längre fram när marknaden återhämtar sig. Ni har kommunicerat att er mjukvara har installerats hos 750 franchisetagare av snabbmatsrestaurangen i Ryssland. Kan du berätta lite mer om det här? Är det här en stor affär för er eller bara utvecklar det lite allmänt kring det? Ja, men det är en absolut en stor och viktig affär. Jag tycker att vi genom den affären visar att vi, vår mjukvara och vår förmåga, där klarar vi en internationell konkurrens. Vi har ganska stor installerad bas då innanför det som är fast food-segmentet. Och den avenyn är också en aveny som vi ser växer och det är inte bara i Ryssland utan vi ser även då att vi har en bra tillväxt på den avenyn innanför Europa. Jag tycker också att det är ett bevis när vi tar den typen av stora avtal och med globala aktörer att vi också då visar att vår mjukvara och vår förmåga håller hög kvalitet. Så det är absolut en viktig affär för oss. I samband med corona så kommunicerade ni att ni lanserade ett kostnadsbesparingsprogram med målet att spara 20 miljoner kronor fram till Q1 2021. Vilka besparingar är det som ni gör? Alltså det här är ett led i vår ambition att bli mer skalbara. Vi har förvärvat ett antal bolag genom åren och nu ser vi att när vi integrerar dem djupare med varandra så ser vi också att vi hittar olika typer av skalbarhet då och ändå klarar av att växa framåt. Så det är programmet och handlar om att hitta skalbarhet och då ser vi en del möjligheter innanför det som är OPEX. Men vi ser också då en generell, kan man säga, ett kostnadskontrollprogram innanför bolaget som ger den här typen av besparingar. Och sen ser vi också då möjligheter att reducera vissa typer av inköpskostnader och utvecklingskostnader genom att vi arbetar på ett mer harmoniserat sätt i bolaget. Så både på OPEX-sidan men också då att minska övriga kostnader i bolaget. Du är inne på förvärv och det är ett område som ni har varit aktiva inom tidigare. Hur ser ni på förvärv framåt? Alltså under den här covid-19-tiden så är det klart att det har varit en viss paus i själva förvärven. Men under den tiden så har vi då aktivt arbetat med att försöka kartlägga branschen ytterligare för att förstå vilka bolag som kan vara intressanta framåt. Vi har gjort väldigt bra förvärv. Förvärven framåt, där kommer vi nu accelerera tempot. Vi ser då möjligheter nu när marknaden faktiskt börjar återhämta sig. Att de bolagen som vi har tittat på, de kommer vi att försöka då realisera förvärv på. Vi har ett antal strategiska kriterier som vi jobbar ut efter. Och det handlar om att vi ska hitta naturligtvis lönsamma bolag. Också bolag som har en hög andel SaaS i sig, för det är en viktig strategi för oss. Och sen då att hitta också teknik eller annan typ av liksom så här operativ förmåga som bidrar till att Z-Display blir ännu starkare framåt. Prioriteringarna är väldigt tydliga och klara för oss. Vi har ju varit starka i Norden, vi är starka i Benelux. Nu ser vi att vi behöver sätta ett footprint också i DACH-området. Ni har gjort investeringar i ert produkt- och tjänsterbjudande, ja. Vilket har enligt er då resulterat i en bredare funktionalitet i både mjukvaru- och tjänstedelen. Mm. Vilka investeringar är det som ni har gjort där? Ja, till början med så ligger det här också i vår strategi om att harmonisera bolaget. Vi harmoniserar också vårt erbjudande nu, så om man tittar på våra mjukvaruplattformar och vårt operativa erbjudande. Så ser vi att nu slår vi ihop det här så vi får ett ännu tydligare och kraftfullare erbjudande genom att jobba harmoniserat i koncernen. De investeringar som vi gör, då handlar det om att, som du beskriver, öka funktionaliteten. Men också att titta på hur vi kan bli en partner till våra kunder som kan jobba med digital transformering i högre utsträckning. Så det behöver inte isolerat bara vara digital signage, utan vår avsikt är att nu erbjuda våra kunder ytterligare funktionalitet som gör att vi kan komma djupare in i deras ekosystem och kliva upp också i värdekedjan och bli en ännu tydligare strategisk partner till kunderna.
Och avslutningsvis då Per, du har varit inne på det lite grann, men om vi ska summera upp, vad är det som ni lägger störst fokus vid nu hösten 2020? Hösten 2020, då handlar det för oss om att fortsätta med de strategiska projekt som vi investerar i. Då handlar det om att utveckla vårt erbjudande. Det handlar också om att realisera de uppskjutna affärerna som vi har sett under början på 2020, som då har varit under covid-19. De affärerna ser vi nu möjlighet att kunna realisera för resten av året. Så att leverera ytterligare omsättning, ytterligare SaaS-intäkter, men framförallt värdet till våra kunder. Stort tack för att du tog dig tid. Tack.